Undrar hur det känns att vara en ratt egentligen. Det måste snurra oerhört mycket att vara en ratt. Jag menar, ja. Dit och dit, höger, vänster. Speciellt om man vore en ratt på en japansk driftingbil. Jag menar, dragracingbil, okej. Okay. Ratten är rak hela tiden, mer eller mindre. Man stagear in, man börnar, det går rakt fram. Inte så jobbigt, men kanske lite tråkigt liv ändå. Om jag vore en ratt, skulle jag nog vilja vara en stor kajutaratt med såna här pinnar på som man håller. Ja, det är okej, det snurrar mycket, men ratten är stor så att håller man huvudet högt så blir det ju inte så många varv per rattslag, om man säger. Är man mitt i navet så snurrar det ju betydligt mer då. Skulle jag tippa på. Men vad vet jag? Jag är ju bara en simpel gårdsfarehandlare. Jag såg ett tv-program en gång om hur man tillverkar en ratt. Och jag menar, det var ju många moment som skulle bli rätt. För A och O var ju att ratten skulle vara rund. Om man så säger. Men vad vet jag om rattar? Jag har ju inte ens några rattar. Om man så säger. Jag kommer ihåg Teknikmagasinet, det är en butik med många roliga grejer, men det kan vi ta en annan gång. Trafikmagasinet. Christer Glänning hade skägg. Och jävlar, han dog ju, men han hade öppet smek också. Men hur som haver, rattarna ja. Alla hans biltest var ju alltid 5 rattar var ju max. Var det så att en bil inte hade ett handtag på bagageluckan så kunde den ju inte få 5 rattar. Hur många bilar nu för tiden har ett handtag på bagageluckan? Då kommer jag att tänka på Volvo 240, polishandtaget som det kallades. Extra tillbehör som man kunde köpa. Skruva fast bak på bagageluckan för att kunna stänga. Alla polisbilar hade ju det där. Är det bara ett tecken på att poliser har en lägre IQ än den vanliga bilföraren i och med att bara de behöver ett handtag för att kunna stänga? Jag menar, poliser är ju till för att öppna dörrar och över unga jävlar. Öppna dörrar för folk i kriminaliteten att omvändas till, ja, ett hedligare och sundare liv, så att säga. Och då tycker inte jag att polisen ska stänga dörrar. Det finns ju rättegångar genom lyckta dörrar, men poliserna har ju inte med rättegångarna egentligen att göra. De sätter ju folk så de hamnar i rättegångar. Polisens ämbete är egentligen bara att ta fast dem på bar gärning och sen meddela informationen vidare till en åklagare eller... Ja, eller om det är mindre förseelse så är det ju bara böter rakt av helt enkelt. Men ärligt talat tror jag inte det är någon som har fått böter för att de haft en rund ratt. Alltså, jag vet ju folk som har kört bara med typ en skiftnyckel på ratten som ratten. Så det är ju olagligt uppenbarligen. Men alla har blivit stoppade och säger polisen: hörde du grabben? Din ratt, den är för rund. Det blir 500 kronor böter. Se till att svarva den lite fyrkantigare till nästa gång. Någon kan ju göra sig illa. Det är precis som man ju går till en prostituerad och så säger man: dina rattar är för runda. Jag tänker inte betala för det här samlaget. Det är ju helt absurt. Vad skulle facket säga? Ja, bara helt enkelt lite olika rattspekulationer från Bellman här tisdag, onsdag till och med, den 16 december 2009 klockan 14:54 är på väg till sista jobbet innan man ska hem och, ja, inte göra ett jävla skit helt enkelt. Ja, over and out.